Hej och välkomna till det fjärde avsnittet. Idag ska vi gå igenom lite bushcraft som man kan göra runt sitt läger. Ja, hur man kan förbättra sitt läger när man har med sig en yxa, såg och kniv ute i skogen med hjälp av det träd man hittar. Så när jag vet att jag ska såga stammar med större diameter så brukar jag ta med mig ett sågblad så jag kan göra en bågsåg ute i fält. Och sen hittar man en färsk gren eller pinne som man kan göra själva bågen utav då. Då tar jag ena änden av sågbladet här och trär in den i springan som vi sågade. Sen sätter jag ner den på marken. Försiktigt så man inte sågar sig. Och sen böjer vi till den färska pinnen. Utan att, vad heter det, så att det inte knakar. Och sen så släpper vi den där så att det sitter. Jag tänkte börja med att göra en liten vägg bakom elden. Så att den reflekterar värmen bort mot vårt vindskydd där borta. Så behöver jag 4 pålar i den här längden. Och så behöver jag en himla massa i den andra längden. Jag håller på att samla lite träd som jag hittar lite här kring. För att göra en upphöjd säng så man kommer bort från kylan av marken och även fukten. Samt att man sover lite skönare. Så det är det jag håller på med nu. Sådär, nu är den färdig. Nu studsar värmen från elden mot väggen tillbaka. Så det blir lite varmare i vindskyddet. Jag håller på att gröpa ur den här stammen som jag hittat. Det är en väldigt rutten stam som ni kanske ser. Men det gör det bara lättare att arbeta med. Och den håller ju, den håller min vikt under natten så. Så det är ingen fara så. Så där kommer vara botten. Så kommer stammarna gå så. Utan att rulla iväg. Så tänkte jag göra en stol till lägret. Man har något gött att sitta på. Så hugger jag av dem lite snett så här. Så att de passar ihop så. Så har man en sån här. Och ska göra en till likadan. Så ska vi ha en tvärstång så. Och så sågar vi halvvägs in längs markeringarna här. Så att vi vill att det ska passa in bra med den andra sen. Och så knackar vi ut de här med kniven. Sådär ja. Så nu är det upp till bevis.
Så Forrest, vill du vara testpersonen? Absolut. Kul. Det är skönt när den är lite högre så här. Ja. Får vi se hur den ligger. Ja, precis. Det känns bra. Ja. Cool. Och här på tal om det. Min stol är också färdig om du vill testa den. Aha. Så testar jag den. Står där borta. Det är väldigt skönt med en stol vid lägret så där. Bra jobbat. Du med. Det är inte så lätt att komma upp härifrån nu. Inget fel på en säng heller skulle jag veta. Nej. Illa lite med benen. Så vad har vi att göra nu? Bord och kaffe. Så om du sätter lite kaffe så fixar jag bordet. Absolut. Passade jag på att göra det här lilla bordet på över reflektionsväggen kan man säga. Genom att bara slå ner två extra pinnar och en tvärpinne och knyta fast den. Och sen lägga på jämn tjocka stammar på där. Vad håller du på att göra, Brysch? Jag ska göra en liten galge här. Man kan torka sin jacka och sådär. Vad gör du för något? Jag håller på att göra en liten stekspade. Härligt att vara ute så här och fixa lite. Ja. Kaffe, vill du ha lite kaffe snart? Ja, gärna.